Hej, Roy Fares heter jag och just nu så är jag på väg till ett flyktingläger som ligger i Zaatari i Jordanien, bara 2 mil från den syriska gränsen. I Jordanien finns det över 700 000 flyktingar, varav majoriteten kommer ifrån Syrien. Under en längre tid har Jordanien fått internationellt stöd för att kunna hjälpa flyktingar både med skolutbildning och vård. Men utan våra samarbetspartners eller länder som Sverige så blir livet väldigt svårt för dessa flyktingar. Men nu ska jag få träffa en kille som bor i flyktinglägret. Han heter Abu Khalil. Han bor här tillsammans med sina 5 barn och fru och han har startat ett bageri. Så häng med! Ja, men han är en man som kommer från Syrien. Han är 42 år gammal, flytt hit med hela sin familj. Han har 5 barn och en fru. Och de har bott här i flyktinglägret sedan 2013. Ja, men jag blev väldigt inspirerad av att lyssna på när han pratar. För att trots den situationen de befinner sig i så finns det sånt otroligt driv att ändå våga satsa, öppna eget. Alltså med små enkla medel har de byggt det här bageriet som blev då klart 2019. Idag så jobbar de med det varje dag och han har liksom massa med drömmar och hopp om framtiden. Att han vill stanna här i Jordanien, han vill gärna öppna flera bagerier och men det inspirerar. Likheten är ju såklart att man har ett brinnande intresse för att skapa en massa sötsaker. Men sen är det ju ändå att vi pratar samma språk, även om vi kommer från två helt olika länder. Som jag berättade för honom att det vi fick med oss från Libanon när vi flyttade till Sverige var ju liksom bara egentligen en massa foton. Och det har ju de också fått med sig. Så det är de här små sakerna som gör ändå att man känner ändå att man har en viss gemenskap. Ja, men nu står jag här i bageriet hos Abu Khalil och vi håller på att gå igenom hur man gör knäf bjibne. Knäf bjibne är en dessert, kan man, en ostdessert. Så att man gör som en botten och sen så fyller man sen med en slags, det är en getost som är osaltad. Det här är otroligt gott. Rättelse, det är inte getost utan det är från ko. Så det är typ en mozzarella, fast ändå inte en mozzarella. Och sen är det också 150 grader här inne. Och så helt bara rinner. Så här är det verkligen viktigt nu. Alltså, man täcker hela. För att sen ska ju den här bakas så ska man ju vända den här. Och är det inte jämnt med ost och sådär så är det rätt att den går sönder. Hamburgers. Så nu ska den här gräddas i ungefär en kvart. Ja, vad mitt leda. Ja, men jag frågade om han upplever att han UNHCRs arbete här har hjälpt honom på något sätt. Och de får ju här, det är som en, liksom, en månadspeng för att kunna liksom, försörja familjen. De får hjälp på vintern, kanske med lite värme. Speciellt här i shoppen kan pengarna användas till att köpa in gas. Så att de kan bedriva bageriet och bedriva försäljning. Så att det kommer absolut till användning. Alltså det här har jag faktiskt sett fram emot mest av allt, tänkte jag säga. Men vilken lyx att få den här nybakad framför sig och sen få äta. Ja, men efter att ha hängt Abu Khalil i nu halva dagen. Det är en otroligt varm, genuin, passionerad person. Alltså det var så gott och så fint. Och de var så proffsiga liksom. Även liksom jobba med plasthandskar och man skulle sätta på sig hårnät. Det visar ju ändå att man älskar det man gör och att man är proffsig i det man vill göra. Det är tuffa omständigheter de här människorna får leva i. Först och främst så är det otroligt varmt här. Just nu tror jag att det är 36 grader. De har tillgång till 6 timmar el om dagen, vilket betyder att man har svårt att kanske ha AC på eller liknande bara för att kyla ner sig. Det här är liksom byggt
i ett område där det är gassande sol. Det finns inga träd, ingenting som skyddar. Och det är klart att det är tuffa omständigheter. Men jag känner också att de människorna vi har mött, de har varit så varma och välkomnande. Jag känner ändå liksom att det är en otrolig mixad feeling av att vara här och att människor verkligen kämpar.